Visste ni att på bävern lever det en skalbaggsart som sitter framförallt runt ögonen, runt öronen och i mungipan på bävern. Och den skalbaggsarten är ju ganska stor om man jämför med djuret som den utvecklar sig. Den är väldigt hjälplös, den där baggen, och den är blind. Så att eftersom bävern är ju ett socialt djur så är det ju lätt att de här bäverlusen som vi kallar dem, det är ju ingen lus utan det är som sagt en skalbagge, men att den kryper över på ungarna i bot då och sprider generationerna vidare bland bävrarna. Om man flår en bäver så då kallnar ju djuret, men den som flår djuret har ju kanske förhoppningsvis betydligt varmare händer. Så då rusar de här bäverlösen hjälplöst upp på armarna på de människor som tar hand om bävrarna.